Alltså, tänk om jag skulle skaffa mig en båt och glida fram på till exempel Dalälven. Då skulle jag till slut hamna i Dalarnas största tätort, Borlänge. Och här hittar vi några av grannarna som har vunnit i Fredagschansen. Kolla här nu när jag ringer upp dem. Hallå Marie, du är ju vår mullvad idag. Vi ska ju överraska Carina. Ja. Hur länge har ni känt varann? Ända sedan vi var unga faktiskt. Hon kommer nog inte tro på mig för att jag brukar lura henne lite då och då. Ja, okej. Okay. Då går jag in till henne. Har du patient? Nej. Hej Carina. Hej. Kul att se dig. Vad kan du tänkas behöva lite extra pengar till? Ja du, det finns många hål att stoppa i. Jag bor i hus så det är behov av renovering. Så. Ja, förstår. Carina, idag vinner du totalt, håll i dig, 300 000 spänn. Är det på riktigt eller är det fake? Det är klart det är på riktigt. Vad rör sig i huvudet nu, Carina? Ja, jag vet inte. Jag har hjärtklappning. Stort grattis Carina till 300 000. Hälsa familjen. Det ska jag göra. Ta hand om dig. Ja, detsamma. Hej då. Hej då. Hej. Tjena Henrik, hur är läget? Det är bra. Du Henrik, nu vinner du en liten vinstsumma här. Vad tänker du att du ska göra för den då? Ta ut lite ledighet, unna sig, kanske åka och resa ännu längre upp i norr. Höga kusten tänker jag bland annat. Ja, härligt. Okej Henrik, jag kan tala om för att du har vunnit 100 000 kronor. Oj, ja. Det är ett bra tillskott i kassan. Nej, men visst är det. Och det kommer jag definitivt kunna både unna mig med och ha lite renoveringar och vara lite ledig. Tusen tack, tack så jättemycket. Hej då. Hej. Ciao. Hallå, är det Ines? Det här är Ines. Du Ines, hur länge har du varit med i lotteriet? 3-4 år ungefär. Ja. Så jag tycker ni gjorde väldigt bra insatser. För jag ser mig barn från Afrika. Mm. För jag var så. Väldigt fattig barn. Utan skor, utan mat. Så det... Förlåt. Nej, det gör inget. Så det är därför jag vill gärna vara med också då och hjälpa till. Vi var väldigt, väldigt fattiga. Så mina föräldrar, de skickade mig aldrig i skola. Det var från Afrika. Ni hade byggt skolor. Jag är så glad när tjejerna har dess uniform och lärare. Ja, jag blir jätteglad. För jag ser mig i dem. Det är ju så att vi stödjer ju över 50 olika organisationer. Och det är ju många av dem som jobbar just med barn och att se till att barn får gå i skola och precis. Och sådär. Det är jätteviktigt. Men du Ines, det låter som att du har haft en ganska tuff uppväxt. Det hade jag. Men livet hade gjort mig stark. Väldigt positiv och bara se framåt, inte titta så mycket bak. Ja Ines, nu börjar nästan jag gråta här också, det går ju inte nu. Du ja. Ines, då är det så här att vi tycker det är jätteroligt att få berätta för dig att du har vunnit 600 000 kronor. Tack snälla du, tack så mycket. Ja tack själv. Det var underbart. Det var det underbart. Tack så mycket. Ines, det var jättetrevligt att få prata med dig. Och jag vill också bara säga stort grattis då till 600 000 kronor. Och tack så mycket för att du är med på Postkodlotteriet. Tack så mycket. Tack snälla. Hej då. Hej då.